Det är Carl. Tja, vad fan. Trodde du var någon annan? Skranöl. Sure, men ärligt talat, vad menade du med sms:et där? Sluta jävlas som du skickade. Ja, men du vet när du håller på att smsa med en massa okänt nummer. Nu vet att jag är ensam hemma. Men alltså, vadå? Jag har inte skickat några sms. Vad fan var det? Ingen aning. Vad fan har du balkongdörren öppen för?